Konsultbolaget Knightec med säte i Örnsköldsvik har över 800 anställda med spjutspetskompetens inom IT, teknik och ledarskap. Kunderna hittas inom en rad olika branscher, läkemedel, telekom och tillverkningsindustri för att bara nämna några. Med kontor från norr till söder finns det här företaget närvarande i hela Sverige. De senaste åren har man fått kavla upp ärmarna och tagit sig igenom både pandemi och ägarbyte. Men kommit ut på andra sidan med positiv tillväxt och ökad lönsamhet. En person som haft en nyckelroll i det här arbetet är styrelseordförande Ulrika Franke, som varit med och skapat förutsättningar för att både affär och människa ska kunna växa. När man har konsultbolag så är det ju människor det är frågan om hela vägen. Och då är det väldigt viktigt att man har en bra kultur i bolaget. Så att det är högt i tak, att man har roliga arbetsuppgifter, att man har intressanta arbetsuppgifter. Så man kan attrahera rätt medarbetare. Det är jätteviktigt. Och då är det så här att det är schysst på kontoren, att det är kul att gå till jobbet. Det är jätteviktigt. När har du trivits som allra bäst? När har det varit allra roligast att vara styrelseordförande för Knightec? Ja, det tycker jag nästan har varit varenda gång faktiskt, för att det har gått så bra. Vi har liksom tagit oss mot målet hela tiden. Det finns naturligtvis stunder, något enstaka kvartal eller sådana månader som inte har varit riktigt sådär. Men för det mesta har det gått väldigt bra och vi har varit en väldigt samspelad styrelse. Och vad har varit den största utmaningen? Det är nog det här med personalomsättningen ändå. Alla konsultföretag idag har haft väldigt hög personalomsättning, och den här tiden när man fick ett jobb och stannade länge på jobbet, den finns inte längre. Och då är det där med att hålla koll på personalomsättningen en jätteviktig fråga. Särskilt för ett bolag som vill växa. Därför har man hög personalomsättning så innebär det att man också får en mycket större nyrekrytering. Och så det där med personal, medarbetare, rekrytering och personalsättning, det är jätteviktiga frågor. Vilka är de viktigaste strategiska frågorna framåt för Knightec? Jag skulle tro att det är att fortsätta att hålla det här innehållet kring digitalisering högt. Det händer väldigt mycket. Och jag tror att också miljöfrågan kommer att öka och öka för ett bolag som Knightec. Att man levererar mer kunskap kring miljö. Jag vet att du kommer precis från klimatmötet i Egypten. Kan du säga något om det? Vad tar du med dig därifrån? Det jag tar med mig är att företagen som jag träffade där, både utländska och svenska företag, var oerhört angelägna om att ha ett bra och gediget miljöarbete. Det tycker jag var väldigt påtagligt. Ska man vara med i matchen så är hållbarhet? Ja, det tror jag. Jag tror att alla förstår också att det är viktigt att vi jobbar med de här frågorna. Och jag tror också att många ser en affärsmöjlighet i det. Och jag tror också att de många förstår att det är svårt att rekrytera medarbetare om man inte är schysst på miljö. Efter att ha insett att det saknades rejäla fordon som klarade det bistra klimatet och de utmanande vägförhållandena i Sverige beslöt sig det då nystartade Volvo att ge sig på att bygga lastbilar. Den första modellen kallades serie 1 och rullade av produktionsbandet 1928. Enkel och funktionell i design och som knockade all konkurrens med sin kvalitet och pålitlighet. Och just de där två orden förknippas än idag med företaget som numer är en koncern som snart i ett helt sekel gjort segertåg runt om i världen. Volvo får betraktas som en kronjuvel i den svenska exportmaskinen och styrelseordförande sedan 10 år tillbaka är Carl-Henrik Svanberg. Den stora omställningen som kommer innebära att vi lämnar dieselsidan och går mot elektrifiering eller olika former av hållbara energislag. Det är en stor omställning, för det innebär att vi kommer att bygga våra fordon på ett annat sätt. Åkarna kommer att förändra sitt beteende. Vi har ju också hela samhället som med e-handel och allting, transporter förändras. Så allting från hur samhället fungerar till hur företaget, till åkarens roll, till hur vi bygger våra fordon, hur vi utvecklar våra fordon. Allt görs om. Vi ska ju nu bygga ny batterifabriker på väg i Mariestad och allt vad som ska hända. Så att hantera den omställningen, det blir svårare än slutspelet i ishockey.
Du har haft den här posten i 10 år i år. Mm. Vad är du mest stolt över att ha åstadkommit? Ja, för det första så måste jag ju säga att vi var framgångsrika eller lyckosamma när vi rekryterade Märten Lundstedt som vd. Det är ju lite så i den här branschen, att i bilbranschen, fordonsbranschen, att man kanske kommer upp ett utvecklingsspår eller ett försäljningsspår eller ett produktionsspår. Och det är där man känner sig hemma och sen så har man hela ansvaret. Martin hade ju lyckats i princip bara alla delar i verksamheten. Och därför så har vi lyft, han har ju lyckats lyfta hela företagets prestationsförmåga. Och det är ju helt avgörande nu när vi är på väg i den stora omställningen. Så det tycker jag egentligen är nog det viktigaste. Vad är det som gör att det fortfarande är roligt att gå till jobbet? Ja, det är ju fantastiskt roligt när man får jobba med den här typen av människor. Och dessutom i de olika uppdragen jag har haft så har det dessutom varit, alltså oavsett om det har gällt energibranschen eller telekombranschen eller fordonsbranschen eller vad det nu har gällt, elektrifiering av samhället, så är det viktiga grundkomponenter i ett samhälles utveckling. Så det är på alla sätt meningsfullt. Sen i slutändan, det handlar ju om att jobba med människor och skapa energi och skapa framgångar och ta motgångarna tillsammans och gå vidare. Det är väldigt, det är roligt. Vi har ju haft nu över ett decennium av billiga pengar, kan man säga, högkonjunktur. Vilka andra krav ställs på en styrelse när vi nu går in i en förmodad lågkonjunktur, tuffare klimat? Många i det yngre gardet kanske inte ens har varit med om en lågkonjunktur. Vad tänker du om det? Nu är vi på väg in i det som egentligen historiskt har varit det normala, men som dagens generation nästan inte har arbetat med. Det är inflation, det är höja priser, det är att jobba genom leveranskedjor. Vi har hela geopolitiken som håller på att förändras. Det är inte säkert att globaliseringen fortsätter på samma spår. Det är snarare troligt att det blir lite mera, man tänker igenom de frågorna mer. Det är många nya frågor. Och då är det särskilt viktigt att ha en bra styrelse som har varit med och som har sett det här. Det är inte lätt för en säljchef att gå ut och höja pris när man aldrig har varit med om det. Så det här är ju en lärotid för oss. Om du skulle dela med dig av dina bästa råd till en annan styrelseordförande, vad skulle det vara? Ja, ett är ju till exempel att ta ett ordförandejobb som i Volvo, för det är väldigt kul. Bra tips. Ja, det är ett bra tips, men det är inte ledigt än. Men alltså det är ju så att få vara med och samla kanske några av världens mest erfarna människor i relevanta branscher och få jobba med en fantastisk vd och ledning. Och det här att få det laget att fungera, det är nog ungefär så bra som det kan bli. Det låter som att du har rätt kul på jobbet. Ja, jag har kul på jobbet.